så small det till. Serafim, sa jag till mig själv. Polisen! Bomber och granater! Det gick kvickt. Är det ni som har kallat hit oss? Stämmer. Var ligger offret? Här, kommissarien. Är ni sårad? Nej, hur så? Ni sa att någon var sårad. Ja, han är försvunnen, tråkigt nog, Hansson. Försvunnen? Ja. Det verkar misstänkt. Varför påstår då den här herrn, vad heter ni förresten? Svensson. Serafim Svensson. Varför påstår då herr Svensson att han är offret? Jag var utsatt för ett attentat, herr kommissarie. De sköt på mig. Nej, ingen sköt på honom. Han hörde bara kulorna vissla förbi. En kula gick rätt igenom Kalkyls hatt. Kalkyl? Vem är det? Alltså, professor Kalkyl är min vän. Han kom tillbaks till hatten med ett hål genom slottet. Nej, han kom tillbaks till hål. Tvärtom. Alltså, Tintin, han sa att... Tintin? Vem är det då? Vad är han då? Vad tog han vägen någonstans? Han var ju här alldeles nyss. Ja, men där är jag ju. Får jag presentera min unge vän Tintin, journalist, och hans berömda hund Milou. Kapten, den sårade åkte iväg i en bil. Milou spårade honom till vägen. Bra, ta till protokollet. Skottlossning, antagligen attentat, hål i en hatt, en sårad som for iväg med bil. Någonting mer? Nej, bara skärvor. Vad då för skärvor? Ja, jag ska förklara där inne. Kom med in i huset. Kvällen blev lugn, liksom nästa morgon. Till att börja med i varje fall. Sen började allt möjligt hända. Kaptens tandborstglas splittrades i handen. En mejeribil ute på vägen fick alla mjölkflaskorna söndersprängda. När vi kom till olycksplatsen blev vi nästan påkörda av en bil. Enfaldiga fartor, trafikfarliga, sumpjädda, galna bandit! Kapten, titta efter vilka som smyger ur bilen. Dupontarna! Och våra vänner detektiverna. Polisen har bett oss undersöka fallet. Jag skulle hellre säga ta hand om fallet. Ja, ni kommer rätta momangen. Titta här, va? En mjölkbil far lugnt och stilla förbi här och så plötsligt... Klill-lill-pang-krasch! Och varenda flaska är bitar. Där kommer professor Kalkyl. Hallå, Kalkyl! Tänker du resa bort? Nej då, jag tänker resa bort. Jag flyger till Genève på atomkongress.